God morgon, god morgon, god morgon! Det är fredag 18 maj och det som är speciellt idag är det bal. Vilket betyder att det bara typ är några veckor kvar till studenten. Alltså det hör, alltså det är så sjukt. Alltså till jag bara flyger iväg. Och man vet inte om man ska hinna med allting, men det gör sig. Och alltså, jag var så manlig för det. Alltså jag slog ihjäl en död spindel. Jag upptäckte att den tydligen var död redan, men alltså jag slog ihjäl den. Utan att skrika, utan att få panik. Och så ser jag en geting och bara skriker typ igenom mitt rummen. Det här var jättelänge sedan vi skulle leva livet, äta rostmackor och bara njuta. Alltså det var fett länge sedan jag åt rostmackor, alltså jag minns inte sist, men vi ska njuta livet, äta rostande mackor, bara mumsa på och dricka varm O'boy. Ja, varm O'boy. Man tänker så här, rostmackor, vem kan misslyckas med det här? Det är så enkelt och smidigt och simpelt som det bara går, men jo. Nej, loss med det, tack. Det går. Look what I made, liksom... Mamma bara, de där får absolut inte att man bara, de tänker inte äta alls, så man bara Bye. Hoppas vi aldrig syns igen, men nu måste vi raka ansiktet och börja ansiktstvätta för att, ja, mamma kommer hem sen och ska stryka min skjorta så den kommer vara skrynken. Min kompis Adrian som har koll på sånt här av livet och läget. Han har gått på massor med barn, han har påskostym hela tiden. Han ser så fancy ut. Så jag litar hela tiden på honom. Och nu kommer han här och bara, alltså du borde ha ett svart skärp. Men bara, jag har ett svart skärp. Så nu ska jag på jakt efter ett svart skärp. Och lära mig att se vad man kan hitta. Men ja, på jakt ett svart skärp. För att Adrian tyckte jag borde ha det. För det äger bara, okej, jag äger svarta skärp. Men det är donken skärp och... Jag vill inte ha på mig ett donkenskärp. Okej, jakten på svartskärp gick inte så jättebra, men jag har fuktat in ansiktet som bara den där sidan. Åt fuktande hudmask, fuktat på, fuktspray, fuktat allt. Fönat håret, jag måste fixa håret, sen måste vi sminka och så fixa. Så jag ligger bra till, alltså jag vet inte varför jag känner mig stressad. Alltså, jag kan inte gå för en sån 4 timmar, men jag kommer här och bara, jag kommer inte hinna. Det var lite kul så här, alltså jag brukar alltid börja med basen, sen köra ögonbryn, ögon och allt. Men alltså det jag börjat nu, men det är med ögonen eftersom att vi ska äta sen hemma först innan jag åker. Och då vill jag ju inte så här, oj nu råkar jag få mat på min foundation eller någonting. Så nu så har jag börjat med ögon och ögonbryn, så det är klart att jag kan äta sen gör det sista. För så basen är det som tar en kortast tid. Så att ja, det här är mina ögon kommer se ut i alla fall, så att ja, fransar, lite alltså... Det här var till kaos, men vad är det med 100 år? Ja, men this is the final look. Alltså inte final, för inte på mig kostymer eller någonting. Men så här kommer det se ut, jag tror det blir bra, så jag är inte 100% nöjd. Alltså, men vad ska man göra? Så man kan inte alltid bli nöjd. Och ja, alltså jag hinner inte göra om det. Och jag hinner ju inte börja om, så att, och ta bort det finns inte, för då kommer jag vara helt röd i ansiktet. Och that's a big, big no-to. Så men då har man hela grejen på sig. Man har kostym, skjorta, allting, finskor och allt. Och så är man lite ombyggd för vi ska ju ut sen. Och då orkar jag inte springa runt här för det kommer bli för varmt. Och nu väntar jag bara på att min bordsgrannas mamma ska hämta upp mig. Så vi kan åka till Victoria. Och där ska vi lämna av lite saker så blir det nice. Och sen ska vi äta. Så jag taggar mest på maten och allt. Alltså det är maten man taggar på. Förhoppningsvis blir det god mat. Men det lär vi märka se. Och ja... This is the final look of today. Vi är inne efter 100 år. Claudia var jobbig som var den. Och efter 100 år så kom vi äntligen in. Men jag trodde verkligen inte skulle jag. Och jag längtar efter maten. Då ska jag sätta sig lite. Men vad gör den 100? Oj, det ska vi inte filma. Ja, men i alla fall, vi är på väg ner så det blir nog nice förhoppningsvis. Ja, vi sitter här, vi ska äta. Jag har 2 stycken. Jag har dock tackat bort min bordskamrat. Hon är spårsförsvunnen. Så det har så jättesmarrigt ut. Det är lite oklart vad det är, men det ser gott ut och ja, vi ska äta, njuta av livet, vara lyckliga. Sen lär vi verkar se vad som händer och sker. Proxen är min partner borta, men vi hittar henne någon gång. Nej men alltså... Jag vet inte hur långt det syns. Alltså, du syns. Alla syns. Alla syns. Och du är så vacker ändå, så det är det som är det viktigaste. Gud, jag ser som en fisk, så jag orkar inte. Ja, det är vi klara med. Ja, alltså det är såhär, vi väntar på maten. Och får man, alltså det här är frågan. Får man börja äta när man är stort sällskap? Eller får man inte börja äta? Får man det? Alltså, vad säger de här fina reglerna? Jag vet inte så, tvätta händerna och säg tack.
det skadas inte. Men vi får äta snart förhoppningsvis. Och så maten här, det är något oklart kött, potatis. Och så är det Claudia, hon ville så jättegärna vara med. Hon är för seg, men hon ville vara med. Och så har vi lite mat här, det var jättedåligt med grönsaker. Så ni ser väl ens grönsakerna? Jag ska hugga in, njuta av livet och bara äta. Alltså, mat är meningen med livet. Det var bara så hemskt och bra. Bland vin, jag bara okej. Okay. Det vidrigaste, det snuskigaste, det blaskigaste, det mest budgetvin jag någonsin druckit. Det är uppdrucket, för att ja, jag tänker inte kasta det, men det var det snuskigaste, vidrigaste, budgetvin jag någonsin druckit i hela mitt liv. Och nu är typ på efterrätten. Som bara därför jag lät mig mest på potatis, för man fick typ inga mat. Man bara, jag vill ha mer mat! Så innan vi vloggar jag lite här för dag. Vi är på väg ut, vi väntar på efter. Nej, vi är på väg ut och vi ska ta en liten smoke, eller personer ska ta en smoke, så jag nämner inga namn. Eftersom att, och sen är det så jävla varmt, alltså det är verkligen varmt. Vi ska ut, få svalt och bara njuta av livet. Och sen alla här så vackra och fina som måste stå till individerna de är. Åh, det är skönt. Nej, finns det servetter? Men gud, hon har spitt här inne, usch vad snuskigt. Människor som inte kontrollerar sin alkoholmängd är dåliga människor. Ja. Sen sa vi, Ina det är okej, okay. Jag kan blurra ut dig. Blurra ut dig. Jag vill äta här och de borde gå ut på puls. Ja men alltså, ja men jag tycker också att ni borde gå ut på puls. Även om, kolla, yes. Här kläderna. Nej, vi får gå hem och byta. Ja men för fan vad jobbigt, hur ska du ta? Jag kan med mamma och pappa och kusin. Ja men gud. Jag tror de förstår. Ja, de förstår, alltså puls. Ja, shit, nej. Nu är vi på väg hem till Victoria. Vi ska byta om emot puls. Och Claudia här, hon är inte så full som hon verkar. Hon är bara lite instabil som vanligt. Som en, alltså som människa. Alltså liksom, man kan ju tro att hon är jätteborta. Men sluta. Men alltså hon är typ bara druckit cider. En tid. Exakt, och då blir man inte så här. Men jag klackar skor. Men det är ju inte så att man pratar så där. Jo, det gör. Okej, Claudias klacka bestämmer hur hon pratar. Det låter jättebra. Dagens lördom. Ja, men nu är vi inne på puls. Ska vi kolla? Och nu ska vi parta loss. So, party until we drop. Sluta plocka så vi kan festa. Alltså grejen är, jag är så sjukt trött. Jag vet inte varför jag gick ut, men det var gratis inträde, så det var bara, det går. Men alltså jag vet inte vad som helst, jag är verkligen döende trött. Jag kan, det kanske kostymen tog över mig och jag blev en 50-årig gammal gubbe. Ja men kostymen bara, nu jävlar ska jag bli en gubbe. Jag bara okej, okay. Men vi ska ta ett kvar ett tag i alla fall, men mat ska jag ha, vare sig det är mack eller någonting annat. Vi ser det. Så du är på väg hemåt, alltså det är en timme kvar tills det ska sluta. Alltså jag kände så här, alltså jag orkar inte vara kvar mer, alltså jag är fett hungrig. Jag är jättetrött, alltså jag var redan trött på balen, alltså jag gick ut bara för, alltså det var gratis inträde, alltså. Då kan man lika gärna gå ut, alltså det var lite kul med mina vänner efter och så. Men vi är på väg, jag tänkte gå förbi med Sabrina på Donken och bara halloj. Förhoppningsvis kanske jag råkar få någonting att äta, men nej. Annars ska vi ta typ ta en macka eller någonting hemma, alltså jag känner mig så här. Alltså jag är fett rött. Och jag vet inte, alltså det känns som att den här fransen bara väger lossna, så jag har ingen aning. Så jag menar, jag kan se vad Sabbe säger, men vad som händer och sker, det har varit kul. Men alltså, eftersom att jag inte har någon orklös energi och sen bara hungrig, så orkar man ju inte med så mycket, men. Och jag har kollat extra nog, alltså hela tiden, alltså nog är bara, okej, nu med lappen med, passen med, nycklar med, allting med. För jag vet inte att det ska bli så sist, för sist jag var där så var det allting stulet, men allting är med. Jag känner så här, alltså jag behöver lite ensamtid. Bara tänka, alltså bara promenera, få lite frisk luft och bara alltså tänka och bara filosofera här i livet. Så jag ska gå hem, alltså jag orkar inte vänta 22 minuter. Alltså jag tänkte helt fel när jag gick. Och känner att alltså, det tar 22 minuter tills den kommer.
kommer ta cirka ish en halvtimme att gå hem. Så det blir typ lika länge. Men så nu får jag typ, behöver jag inte stå stilla, så kan man filosofera om livet. Vi säger såhär, puss och kram, tack för att du följer med, så hörs vi i nästa video. Jag glömde bort att jag älskar er.